Så här i vår uppkopplade vardag så har det blivit ganska vanligt att man använder smartphones eller som här en surfplatta för att visa sina bilder. Men problemet kan ju vara att de här inte alltid är kalibrerade för att visa bilderna på rätt sätt. Om du till exempel vill visa upp din portfolio för en kund eller ja, om du bara har lagt ner mycket tid på att redigera en bild så vill du att den ska se ut som du vill. Och för att lösa det så har företaget X-Rite som tillverkar kalibreringsverktyg för datorskärmar tagit fram en app som man kan använda för att kalibrera sin surfplatta eller sin smartphone. Så jag tänkte att vi skulle titta lite på hur det fungerar. Så där, då ska vi ta och kalibrera den här plattan då. Och för att göra det så behöver vi dels ett kalibreringsverktyg. I det här fallet en X-Rite Color Monkey Display. Så behöver vi en adaptersladd som i det här fallet är en vanlig USB-hona till en mini-USB. Då kopplar vi bara ihop de här. Nu är det värt att säga också att vi har redan installerat appen på den här surfplattan. Så att den är redan inkörd så att säga. Öppnar vi upp här. Appen. Då letar den efter den här enheten. Ska vi se om den vill hitta den. Sådär. Säger den att den har hittat en Color Monkey Display. Går vi vidare. Ja. Ska vi öppna upp den där. Sätta den där. Och sen behöver vi bara ställa den på den här lilla rutan där. Kan vi flytta bort den tyngden. Ställer vi den på rutan där. Och sen är det bara att vänta. Sen gör den här resten automatiskt. Sådär, då har vi kalibrerat den här plattan. Då ska vi bara se på resultatet och se hur bilderna ser ut. Då ska vi se, då går vi in i galleriet här för att hämta en bild så kan vi se hur kalibreringen blev. Får vi upp en bild här. Och då ser vi så här ser den alltså ut när den är kalibrerad. Trycker vi där så ser vi den okalibrerade versionen. Nu vet jag inte riktigt hur bra det syns på filmen. Men man kan säga att den får en lite varmare färgton och den får lite högre dynamiskt omfång. För att kontrasten blir lite mjukare. Så det är det kalibreringen gör så att säga. Och den här påminner mer om den bilden så som jag faktiskt redigerar den och vill ha den. Så finns det lite olika alternativ här. Du kan välja ICC-profil. Nu är den här bilden sparad i Profoto RGB så då är det den profilen som appen väljer. Men annars så kan du välja mellan sRGB, Adobe RGB eller Profoto RGB. Du kan även sätta vitpunkt som D65, D50 eller någon egen där. Du kan även kompensera för befintligt ljus om du har mätt upp det. Sen finns det ett alternativ för printsimulering här. Så om du vill printa den här bilden och visa ungefär hur den kommer att se ut så kan du välja att ladda ner en profil för det. Och så lägger den på det på bilden. En av nackdelarna med det här är att än så länge så är det bara i X-Rites egna app som du kan visa bilderna med profilen. För att vare sig Apple eller Android tillåter att man går in och ändrar profilen i själva skärmen. Men X-Rite har släppt ett kodpaket som gör att apputvecklare kan använda det här kodpaketet för att X-Rite-profilen ska användas i andra appar. Och det öppnar ju upp då möjligheter för att man ska kunna använda den här profilen på flera olika ställen och inte är bunden till att visa bilderna i just den här appen. Som ni kanske märkte så var det en Android-enhet som vi kalibrerade den här gången. Men appen finns även till Apple-produkter och fungerar lika bra. Skillnaden är bara att man får koppla in kalibreringsverktyget i en dator som man sedan via Wi-Fi kopplar upp mot sin enhet. Så kommunicerar de den vägen istället för via sladden direkt in i enheten. Och det är inte alla av kalibreringsverktygen som fungerar till både Apple och till Android. Du klickar på länken som finns nedanför den här lilla videorutan så kommer du komma till ett ställe där du kan se vilka verktyg som fungerar med Android och vilka som fungerar med Apple via den här appen. Då. Och det kanske låter som det kanske ingen som köper den här bara för att kalibrera sin
sin smartphone eller sin surfplatta. Men om du är en fotograf som redan kalibrerar din skärm hemma, så kan det vara intressant att veta att du kan nu även kalibrera din smartphone och din surfplatta för att visa bilderna på ett bättre sätt.